Sara, vem ska äta allt det här? Ja, vi blir ju en 13-14 personer. Vad då för personer? Ja, barnens pappor och sen några till. Jag bestämmer i det här huset. De kommer inte hit över min döda kropp. Den här kvinnan Sara har tre barn med tre olika karar och alla kommer att vara med nya fruar. God jul! Jag är så lycklig. Thomas är en enda här idag som inte har legat med Sara. Jag väntar vårt kärleksbarn. Janne kan inte vara far till Saras barn. Vem fan är det då? Din man står överst på listan bland de misstänkta. Åke! Thomas ska inte hålla käften. Anne är full. Åke är kåt. Janne krockar bilar. Alin bara gråter. Behöver jag fortsätta? Finns det några snälla barn här? Nej. Jingle bells, jingle bells, jingle. Men dö för helvete, tomtejävel! Jag vill inte ha barnet, är det så? Du kan dra, valet är ditt. Han säger att Åke skulle sätta på vad som helst. Du menar vem som helst? Nej, vad som helst. Skål på er, byxsvågrar! Det verkar så mysigt där inne.